Den här säsongen är det Tobias Hysén som har gjort flest mål. Han har gjort 10. Det är intressanta. Jag ska återkomma till det, för nu kommer Rex på nytt. Han har några då emot sig. Rex är kvar. Rex gör mål! Rex är förtvivlat bra just nu för IFK Göteborg. Det är 2-1. Då gör Hysén på det där viset. Han lämnar den för Sören Rex. Ankersen finns vid bortre. Rex kliver fram och gör det väldigt bra! Sören Rex fram till Ankersen. Det är 3-2. Graham Potter. Den bollen är för Sören Rex. I bortre delen finns Omarsson. Ankersen kommer som ett alternativ, men då gör Rex det på egen hand! Och som han gör det! Sören Rex! Tillbaka som... Öppnat upp visserligen, men det blir istället en kontring på det. Det är Ankersen som rör sig in i banan. Ankersen får bollen tillbaka. Det är bra läge för Ankersen att ladda på. Ankersen skjuter i mål! Rix, Boman, Boman, Boman! Och 3-1 Göteborg! Vilken match han gör! Får med mycket skador. Född 1996, så det är en intressant spelare att följa om man nu får vara skadefri. Här kommer Göteborg igen, här kommer Engvall igen, här kommer 2-0. Jajamensan, det här kan bli väldigt mycket. Lennartson fortsätter att applådera. 2-0 Göteborg. Och det är Engvall som ligger bakom det. Framförallt på den sidan under andra halvan av första halvlek som bollinnehavet. Det konstruktiva spelet har kommit och här kommer också målet. Det är Ankersen som springer in och nickar. De vd börjar se duktigt släten ut. Det är flera av spelarna. Vi hörde Ankersen säga det i pausintervjun med Lasse. Här har vi Engvall. Engvall, skott i mål! Öppet för Alessam igen och då kommer bollen ut dit. Örebro flyttar över väldigt. På andra kanten, Alessam mot Holmberg igen. Bra boll in. Sören Rix skjuter i mål! Alessami släpper. Sebastian Eriksson släpper ut. Och Göteborgsspel. Ankersen släpper. Salomonsson. Suveränt anfall! 1-0! IFK Göteborg! Hur vackert som helst efter 7 minuters spel. Jesmyr. Boman. Boman mot Magyar. Boman tar sig runt. Engvall. Och här kommer 1-0! Här kommer 1-0! Och det är Sören Rix som gör mål för Göteborg. Simovic, han har varit helt ensam med armbågen. Han gör det liv, lite för svårt för att han försöker spela mellan försvararna. Han hade kunnat spela på utsidan till Simovic. Jag tror han hade blivit ännu gladare. Ett bra skott! Och Hansson tappar in bollen! Han tappar in bollen! Det är en tavla från Hansson, men det är mål från Sören. Goda möjligheter att hota Blåvitt och ta med poäng. Folk börjar samla ihop sig för ett Göteborgsmål med alla möjligheterna. Och här kommer Rix. Och där kommer målet. Det är matchens 18:e minut. Jörgen Lennartsson får jubla när Sören Rix skickar in sitt 8:e mål den här. Man till dem att ta den här typen av fasta situationer. Abrahamsson kommer ut. Bollen hamnar hos Sören Rix. Och det är 1-0 Göteborg! Rizky. Bra gjort av Rix. Engvall, man-man mot Leonard Sota. Han har Alessami där, ja. Alessami och Sören Rix. Det går inte att missa. Göteborg har 2-0.
läser han bra, Sören Riks. Återigen ny snabb omställning i IFK på gång. Engvall, Salomonsson har sprungit ett bra tag nu och han kommer med fart. Centralt Riski och Riks! Naturligtvis Sören Riks! Det är hans eftermiddag. Om man klarar av det. Här kommer Engvall. Engvall gör det här bra, Engvall. Sören Riks. Riks fintar och skjuter i mål! Och placerar den bollen. Ut så kommer Roman Persson. Spelar här bollen till Riks. Ankesen, bra spelat. Tolmosson, mycket snyggt. Bra täckt ut av en kini, men det hjälper inte. Det är 2-1. 2-1. Sören Riks. En av Falkenberg kommer orka att försvara sig. Salomonsson, bra löpning. Förbi Kiet, in mot Boman. Boman vänder, letar. Och så hittar han. Mot Ankersen. Här Sören Riks i mål! Jakobsen. Inspelet, Sören Riks. Riks letar skottläge och så chippar han den i mål! Men vad vackert det är! Men Sören Riks! Se till att bjuda på en... Spelbar där borta. Fart på Emil Salmonsson. Och Sören Riks igen. Och den där platsen är ju suveränt! Med en underbar högerträff för dansken. Så får Micke Stares gäng bli ännu gladare. Och det är 3-0 10 på Göteborg. Ingvar vill ha bollen. Ges istället till Smedled Alense. Oj, Riks! 1-0. Det är en jättetavla mot Omarte som tappar bollen rakt framför fötterna på Sören. Släpper mycket där, gör det väldigt trångt i Göteborg. Och då gäller det som Ludvig Augustinsson gör här. Sätt in bollen stenhårt där framme. Och, ja, visst är det jättetavlan mot Omarte som gör det. Men bevaket av Riks att befinna sig på plats där framför mål och enkelt raka in den. Den studsar i det våta gräset får vi anta. Där står Sören Riks. Det har varit riskant. Higden. Jahan Baks. Rex. Goed verlengd. Higden met zijn kans. Higden gaat scoren. Ja, dat doet hij. Het staat 1-0 voor NEC tegen de verhouding in. Maar wat maakt dat uit? Hij scoort weer. Als man die de schutter lijkt te worden. Zo. Goal, hij schiet hem tegen Rex aan. Rex staat er tot twee keer, tot drie keer toe in de weg. Maar dan schiet hij hem er wel in. Dan schiet hij hem er uiteindelijk wel in. Rex. Sure Rex. NEC. Karagounis haalde de bal weg. Nu weer Koolwijk. Ja, er wordt echt Higden vastgehouden. En is het 2-1. Oh. Rebound. Goeie pegel. Goed geschoten. Dan weggehaald door Saimak, maar daar is van Peck niemand van anders tot mee te verdedigen. Koolwijk. Comboy. Doorgelopen is Jansje. Comboy slingert er weer snel in. En dat is keurig gezien. Goed gedaan. 3-3. Weer Rex. Lopende mensen. Ze zijn... minuten gespeeld. Higden weer gezocht wordt en gevonden en weer Rex uithaalt en nu goed!
In de eerste minuut mislukte dat nog. Nou ja, mislukte. Toen wist wilde nog te redden. Nu is het reset. Groot percentage. En ook NEC over het algemeen in de tweede helft. Denk bijvoorbeeld maar eens aan afgelopen weekend. Beter opdreef dan in de eerste. Dit is balverlies. Nu krijgt Rex de treffer cadeau. En dan maakt hij hem ook. De eerste helft die afkoerst op 0-0. Staat opeens 0-1. Omdat Groningen achter... Higden. Waar de beide ploegen overigens ongewijzigd uit de kleedkamer zijn gekomen. Zelfs de 22 van de eerste helft. We beginnen dus ook helft nummer 2. En Rex hier aangespeeld. Balletje breed en daar de treffer. Ja, zo gaat het snel. Vermeil. Amper begonnen in die tweede helft. Janscher met rechts. Hij slingert ervoor richting rechts. Plukken door Kalle Jonsson. Victor Paulsson. Daar heb ik een Wessie, had best gekund. Hemline in het midden. Rex, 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 Rex. Weggehaald door links. Dan wel verder. En als dit geen buitenspel is, is dat de eerste serieuze kans voor NEC. Dit is meteen een hele goede. NEC doet weer mee. Rex. Het iets brutaler gaan voetballen levert al. Maar bijna. Rex, daar is hij weer. Balletje is lang onderweg, maar goed voorgekropen 2-2. Dat lijkt eigenlijk een kansloze voorzet, maar Janscher kopt hem binnen, gelooft erin en gaat naar... Heel hard lopen, er zijn er weinig sneller met de bal aan de voet in de Eredivisie. Dan wordt daar gestuit. En andermaal Van Eijden. Paulsson. Paulsson, daar gaat Rex. Doelman twijfelt. Wie is er voor de goal? Higden bij de tweede paal. Rex wacht en vindt dan Higden en het is 2-0. En dat is uitstekend gedaan door die Deen Søren Rex in de tweede van de avond voor Higden. Van der Velde. Rex. Van der Velde. Goed geraakt. Doelpunt. En dus toch een snelle goal voor NEC na twee grote kansen al in. George geeft daar wel aan. Blijf maar lekker daar. Gooi hem wel gewoon in één keer voor het doel. Die zoekt nu Van der Velde, die ook vrij staat. Dat is niet lekker gek door Groningen. Dat biedt ook een kans en het doelpunt. Rex scoort omdat Groningen staat te slapen. Het idee was goed, maar Reuter is lang. Bijna 2 meter, Robin Reuter. Oh, Reuter gaat naar de fout en die vergist zich. En dan is het 2-0. Voor Platje, hoe is het mogelijk? Ik heb hem geprezen, die doelman. Ten voorde. En voorin maar liefst 3 man. Hij krijgt de beste kans. Het is 3-2 voor NEC. En het is ten voorde. Met zijn tweede van de avond. Voor. Ik denk wat ruimte voor Condoy. En daar is het 3-1.
Goeie treffer van Rieks. En ineens... Stik, klare frisdag, så kan det altså meget vel være gæsterne her fra Esbjerg, der de bytter plads med i Superligaen. Ja, Søren Rieks. Og vi kender den af Roskildes felt. Han sætter skudsted, og der er mål! Det er lige præcis det, man skal forvente. Jonas Knudsen er trukket over. Sebastian Andersen står også klar med bolden, og det bliver Jonas Knudsen med venstrebenet, lægger ind over, og så er der et hovedstød på mål! Og der er også...